Hej allihopa, välkomna till en ny video från Spela med mig, leksakskanalen. Och i dagens film så ska jag visa er det här setet från Wallaby 2 heter det. Jag visade i en tidigare video ett annat brandmanssätt, så det här är alltså ännu ett brandmanssätt. Och den här gången så är det en helikopter med tillhörande brandman, och det är alltså han som heter Wallaby. Och sen är det massa med tillbehör här. Lämpligt för barn från 3 år och uppåt. Den här ser rejäl ut verkligen. Här så ser man på baksidan hur man får den här propellern att fungera. Okej, okay, så man får sätta ihop den, montera den själv verkar det som. Och här finns det sen lyftkranar så man kan rädda folk. Lyfta upp dem på en bår, och här har vi dörren på sidan. Okej. Och här har vi själva gubben. Okej, men då börjar väl vi med att försöka öppna den här och få ut alla delar så att vi kan titta lite närmare. Här har vi instruktionsboken. Det känns som att jag kommer behöva den för att sätta ihop allting på rätt sätt, för att jag tror att det är rätt mycket små saker i det här sättet. Och det är verkligen ordentligt inplastat här. Kolla här på undersidan. Massa trådar och grejer. Så att, okej, okay, jag ska... Det är typ ståltrådar, mjuka ståltrådar. Jag ska se om jag kan försöka knyta upp dem eller om jag måste ha någon tång eller någonting. Okej, nu har jag lyckats lösa upp den här knuten och sen så drar jag bort den här. Och sen drar man bort tråden ovanifrån. Och så den tredje. Okej. Nu ska vi då ta bort alla trådar från ovansidan och frigöra våran helikopter. Den sitter fast ordentligt här. Okej. Nu äntligen. Okej, här är mer plast. Bort med den. Okej, så det är en bra storlek på den här helikoptern här. Jag gillar den faktiskt. Så här ser den ut. Mer tejp. Gud, det är tejp överallt. Här får alltså brandmannen, eller heter det, helikopterföraren, han sitter där, piloten kanske det heter. Mer tejp igen, gud. Här i själva mitten på helikoptern är det här lilla rummet där räddningsarbetarna är, och dit de då ska lyfta upp de här offren som de räddar och drar upp med den här lilla lyftkroken här. Okej. Sen har vi själva propellerbladen här. Och den sitter redan på plats, man bara vecklar ut dem så här, så det var inte speciellt svårt faktiskt. Bra. Okej, det ska vara batterier också, så där har vi batteriluckan på undersidan. Och jag antar att det är de som ska göra att propellerbladen snurrar. Okej, och här har vi den här boxerlinan, eller vad vi ska kalla det för. Och den här lyftkroken som då lyfter upp folk och grejer. Det här de ska räddas ifrån. Och här har vi Wallaby-figuren. Han ser häftig ut, han ser ut som en racerförare snarare. Han har någon hjälm här med... Och här har vi honom utan hjälm, han ser mer vanlig ut. Okej, han får sitta här inne. In med dig, Wallaby. Sådär, perfekt.
Okej, det är ännu mer grejer här. Och gud, det sitter fast så himla. Känns som jag aldrig kommer få ut allting härifrån. Okej, nu ska vi se. Det är inplastat ordentligt här. Flera olika grejer. Jag är inte riktigt säker på vad det är för någonting än, men vi ska ta ut allting och kolla. Här har vi snöre eller lina. Och här har vi lite räddningsutrustning. Är det här kanske en okej, det är en brandsläckare såklart. Här har vi en typ ficklampa eller någonting. Walkie-talkie. Vad är det där för någonting? Nu ska vi se. Ja, okej, det här är den som, det är typ som en korg som de drar upp folk i som de räddar. Och vad är det här? Det ser typ ut som en lasso eller någonting, ett rep med en ögla i kanske. Så jag är inte riktigt säker på hur den ska användas. Okej, så den här kan man alltså hänga här. Så ser det ut. Okej, så här har vi. Vi har två olika varianter på den här upphängningsanordningen här. Så det är en typ korg eller vad man ska säga. Och så har vi den här plattare grejen alldeles nyss. Och det här, ja, jag ser ju att det ska föreställa någon typ av ögla. Men jag vet inte riktigt hur det där ska gå till. Ja. Hur som helst, jag gillar det här helikopterbrandmansättet. Väldigt detaljerat och mycket roliga små detaljer. I like it. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker, jag vill veta. Och glöm inte att ge mig en tummen upp och prenumerera på vår kanal. Tack så mycket för den här gången, så ses vi nästa gång.